Hej på er kompisar! Jag vill börja med att säga att jag är förkyld. Jag ber om ursäkt i förväg om jag kommer hosta och snörvla, men jag ska försöka ta bort det ifall jag kan. Men jag ville bara börja med att säga det innan vi startar vårt avsnitt av Perfect Generic Challenge. Vi är tillbaka här där vi var sist och hälsade på Travis, Liberty och, heter hon andra? Summer. Det är ju hon vi egentligen ska prata på. Med mina. Gud. Ta en tupplur. Ja, det kan vi väl göra. Var elak mot ett barn? Nej. Behöver vi inte göra. Och jag kommer harkla mig för jag har ont i halsen också. Bara så att ni vet. Men jag tänkte att ni vill ju ha videos. Då får jag göra videos ändå. Och jag tycker ju om att göra videos. Hon får gå på toa. Sen kanske hon ska grilla lite åt dem. I och för sig så är det väldigt sent. Hon kanske ska åka hem och äta någon mat hemma. Ja, det får hon göra. Efter att hon har varit på toa. Har hon med sin gitarr överallt? Ja, det har hon. Eller fioler där hon har. Lyssnat på musik i 2 timmar. Hon har inte övat klart på musiken än, men hon jobbar inte på länge. Och förlåt, i förra videon skulle jag ha lagt in musik efter att jag hade pratat klart, men jag ville bara få ladda upp videon. Så jag glömde. Vill jag så gärna se vad ni tyckte om det konceptet med videos. Så direkt efter att jag spelade in den här tänkte jag spela nästa del i Gör om staden. Så är det någon speciell familj ni vill se så är det bara att säga till så gör jag den. Inte den här då, eftersom att jag gör den direkt efter, men nästa. Ja, hon får äta upp. Sen ska hon sova. Och så gör vi så. Så ses vi när hon vaknar igen. Så där, nu är hon vaken. Hon får ta sig en dusch. Och jag har lagt in alla simmar som ni har gjort. Jag hade redan lagt in massa simmar utan att jag kom ihåg. Och jag ska ta ut den här modden som tar bort det här blurriga. För jag tycker att det ska nog vara lite blurrigt. Så nu får vi börja hålla utkik efter simmar som ni har gjort. Här är en som jag gjorde om sist. Kommer ju inte ihåg vad alla heter tyvärr som jag har lagt in. Men jag tänkte att vi ska leta efter folk idag. Faktiskt. Hon ska bara äta lite sallad så ska vi ut och leta. Ser du någon här? Nej, det här är såna gjort av IA. Det var Dennis Kim, det var hon. Men gud vad länge hon duschar. Nej, jag hittar ingen just nu. Jag funderar även på att göra om Britney igen. Alltså, göra om hår och kläder. Men det får ni säga till om ni vill se. Annars så gör jag det lite då och då. Utan att ni ser det. Jag har ett glas saft bredvid här för jag måste ha någonting att dricka eftersom att jag har väldigt ont i halsen. Är det här någon som ni har gjort så? Nej, det är det inte.
Det såg jag direkt. En strand? Nej. Trodde jag hade tagit bort alla de här som spökar. Men vi tar oss en tur någonstans. Vi kanske åker till... La ju inte ut en park i Newcrest, tror jag. Här ser ni att jag satt ut några. Sen har jag även fyllt Willow Creek till max. Och jag tror jag börjar sätta in i Oasis Springs också. Nej, det kanske jag inte har gjort. Nej, så långt har jag inte kommit. Men vi kanske ska ta Oasis Springs park. Det gör vi. Och ser om vi hittar lite folk. Ja, här såg det väldigt dött ut. Nej, här satt det några. Men det är fortfarande inga som ni har gjort som går ut. Ser ut som. Eller här kanske. Nej. Vänta lite. Passade på att ta bort alla de här hushållen som genereras automatiskt. Så ska vi se om det dyker upp folk ni har gjort lite bättre. Eller lite snabbare eller vad man nu ska säga. Har vi en dator här? Nej. Det här var ju inget kul. Ja, men då åker vi till en av era simmar då. Och se, här har jag satt in Nyström, Howler, Nyström igen, Stone, Lilja, Ross, Sundin, Strand, Brown. Och så har vi ju Newcrest. Oj. Chillingworth. Cottrell. Och så har jag satt in mig själv. Men jag hade velat åka till något ställe där det fanns flera. Jag kan väl hälsa på Strand. Kan vi göra. Vi hälsar på alla killar för jag vet att både ni och jag vill att hon ska träffa en kille snart och börja skaffa barn. Så vi får se om barnen får rätt hårfärg. Får ni rösta vilken kille som det blir sen, tänkte jag. När vi har hälsat på båda. Jag tror det bara var två. Det kanske var någon mer. Hälsat på alla killar i alla fall ska vi försöka göra. Är han hemma? Oj, vilket hus. Och jag har inte gjort så att de har fått massa pengar utan jag har gjort så att det är free real estate. Det var han. Vad heter han? Mattias Strand. Han är ju precis hennes typ. Lite smal käke men det gör nog inget. Vilja känna, uppriktig komplimang, förgyll dagen, lär känna igen. Skvallra kan vi väl göra lite. Fråga om karriären, det är viktigt. Diskutera intressen. Diskutera bästa violisten. Så ska jag se om det finns en dator här någonstans. Inte här heller. Jag letar efter en dator för att jag behöver kolla så att mina inställningar på MC Controller är rätt. Det kan man bara göra på datorn. MC Command Center. Den berättar skämt om Sunset Valley. Nu missade jag vad han var. God, ordentlig och arbetslös.
Tänk att vara arbetslös och ha ett sånt här hus. Då. Ja. Ja, men nu har vi hälsat lite på honom. Vi går på toa. Och sen åker vi vidare till nästa. Bara för att hälsa på era simmar. Var det inte någon mer kille någonstans? Där. Nyström. Åker vi till. Knacka på dörr. Här sitter han och kollar på TV. Vad heter han då? Oh, han var också riktigt snygg. Axel Nyström heter han. Han var inte lika biffig, men fortfarande biffig. Han hade bra käkben, tror jag. Gud, nu är jag ytlig, känner jag. Men det är hon. Börja om hus. Hon tyckte visst mer om det här huset. Skala om grannar. Skala om arbetskamrater. Lär känna. Ljudsamtal. Finns inte fråga om karriär någonstans. Jobbar de på samma? Jaha. De har arbetskamrater. Och grannar. Det var ju kul. Romantisk. Aktiv och munter. De är ju trevliga. Vad heter det? Egenskaper. Faktiskt. Men nu känner hon honom också. Så åker vi vidare till nästa. Så inte den här delen blir allt för lång. Jag tror det var alla killar här. Ja, och jag lovar att vi ska åka och hälsa på alla tjejer också. Men just nu tar vi alla killar så att vi kan börja bestämma vem hon ska bli tillsammans med. Knacka på dörr. Han sitter också och kollar på TV. Vänlig presentation. Vad heter han då? Theon Cottrell. Kolla hit då. Och en del av simmarna ni har gjort ser inte exakt likadana ut som de gjorde när ni gjorde dem. För att jag har inte alla expansion har jag alla, men game packs och stuff packs har jag inte alla än. Så därför, jag vet att till exempel han hade någon annan tröja och men samma hår och sånt där. Men jag har försökt hålla ganska bra. Oj, vi fick reda på alla tre på en gång. Självsäker, utåtriktad och kleptoman. Oh. Det var roliga. Fråga om karriären. Djupsamtal. Kanske. Han är arbetslös han också. Det är bara en alltså som har arbete hittills. Då får ni alltså skriva en kommentar. Eller jag skriver en kommentar här nere med Theon Cottrell, en med Axel Nyström och en med Mattias Strand. Så får ni gilla den som ni röstar på. Som vi ska satsa på. Se om hon kommer överens med. Nu ställer hon sig och övar lite fiol och det behöver hon. Nej, spela gör hon. Öva.
skulle du göra. Så vill hon tjäna lite i dricks, så vi kanske ska ställa oss här ute någonstans och öva lite. Det går ju en massa fart. Oh, det här tror jag är en... Alexis Chillingworth. Det är en tjej som jag vet att ni har gjort. Hon bor nog i det här huset skulle jag tro. Spring över och hälsa. Gud vad ni är duktiga på era simmar. Och en jättefin. Känna. Fråga om karriären. Känna. Upplycklig komplimang. Dansmaskin. Oh, den tror jag inte jag har utforskat än. Arbetslös. Utåtriktad. Romantisk. Och där är jag. Hej hej! Nu känner vi mig också. Ja. Har jag någon karriär tror? Vad i så fall? Familjeorienterad. Arbetslös såklart. Eller såklart. Imitera kändis på det. Och sen åker vi hem. Öva lite viol. Och som sagt, nu får ni i uppgift att gå ner och kolla i kommentarerna. Där jag har lämnat en kommentar med varje killes namn. Och så får ni gilla på den ni röstar på. Att hon ska börja dejta. Så får vi se vilken ni tycker. Och ni får självklart fortfarande göra fler simmar. Och lägga upp under hashtaggen Violas Sims. Så ska jag lägga in dem också. För det är jättekul. Till slut kanske vi kan byta ut alla gamla simmar. De här... Landgrabs och spök och de där simmarna kan vi byta ut till era simmar istället. Så får vi lite nya fräscha ansikten i staden. Men ja, nu ska jag stänga av och ladda upp den här. Så hörs vi i nästa.